Hej killar, detta är Linus och ja, jag hade tänkt att köra lite GK. Ja. Ni vet säkert vad det är för server. Åh shit, framför vad heter det? Jag är inte bra på. Yeah. Och ja, detta var HG. Det är ett kit PvP. Det är en kit PvP-sak som jag ofta kör. Som ni kanske har märkt när jag har lagt upp edit och sånt. De har gjort om här, som ni kanske har sett. Eller det, ja, det har ni väl antagligen. Jag tänkte väl att kanske ska börja gå på mig nu. Eller så dör vi. Wow. Jag är nästan för snabb på sopa. Så jag måste get out of here. No. Det har kommit ett nytt kit som heter Ninja. Jag tänkte väl visa det, men det är typ suger. Ja, och som ni ser där så har de problem med hosten, så det ibland kan lagga, alltså själva servern lag. Men kom då. No. Som ni ser så är det jättelätt att killa ninja som man inte är bra på att supa. Som jag är, tycker jag i alla fall. Som ni ser så supar jag hela tiden, nästan. Och jag har tränat väldigt mycket på det, supa. Det är en väldigt svår sak. Eller, inte när man kan det, men annars är det en väldigt svår sak. Varför? Jag kunde inte supa. I know it, bitch. Ja, det var väl typ. Jag önskar verkligen att jag får mer subscribers. Jag vill verkligen bli en liten, alltså jag vill bli, inte känd, men det behövs inte, men jag vill att folk i alla fall kolla på dem, mina videos. Och det var typ allt det jag skulle säga. Så vi killar en till och sen, ja. Som ni ser så har jag 288 kills. Jag tycker det är väldigt bra. Där fick vi igen. Ja, men det var den här videon. Vi ses i nästa. Hej då!